Välkomna till Förhör en direktör. Det här är kanske Almedalens allra minsta seminarium. Vi har fyra stolar här för publiken och det är fullsatt. Vi är så glada för det. Välkomna ska ni vara. Och välkommen ska jag också säga till den som ska stå för dagens förhör. Det är Stefan Lindeborg som är ordförande i Ung Vänster, som ju är Vänsterpartiets ungdomsförbund. Tack för det. Jättekul att vara här. Ja, det är roligt att ha dig här. Roligt att ha Per här också. Per Granat som är vd för Humana. Mm. Tack, tack. Tack för inbjudan. Jag tänkte innan vi går in på förhöret, som ju inte kommer att vara ett förhör egentligen, utan jag hoppas att det blir mer ett trevligt samtal här. Även om det är Stefan som ska ställa frågor till Per. Men innan vi går in på det så tänkte jag fråga Per. Humana, vad är det för ett företag? Jag tycker det passar bra med förhör för att jag och mina kollegor vi bor på länsfängelset där i Visby. Så att, eller hur? Just utkomna ur cellen. Humana är ett privat omsorgsföretag, funnits sedan 2001. Och vi omspänner alla delområden inom kommunernas ansvarsområde för omsorgen. Vi började med personlig assistans och sen har vi successivt breddat vårt erbjudande till marknaden med äldreomsorg och med individ- och familjeomsorg. Och vi är väl idag ett av de fem största privata omsorgsföretagen. Det är lite kort om oss. Ja, ni är alltså ett av de här riktigt stora företagen som ju kanske de som oftast lyfts fram i den här debatten så om vinster och driftsformer som rasar. Vi har väl fått vara med i några sådana sammanställningar på senare tid. Och de kanske Stefan har frågor till då, eller till Humana och Per. Varsågod. Ja, absolut. Tack för det. Och jag ser fram emot det här samtalet och diskussionen också. Vi kan börja direkt med frågor som rör just den debatt som vi ser i samhället kring vinster i välfärden och driftsformer i välfärden. Jag undrar lite, hur ser du på den diskussionen? Varför har vi en sån här debatt om vinster i välfärden? Vad är det som gör att den för så många människor känns så viktig? Och också varför, för det verkar ju som det i alla fall när man tittar på opinionsmätningarna, det finns ett sånt stort folkligt motstånd mot att man ska kunna plocka ut vinster ur verksamhet som finansieras med skattemedel. Ja, att intresset är stort, det är ju uppenbart. Och sen hur det kommer sig att fokus har hamnat så mycket just på den här vinstfrågan. Det är väl någonting som du och jag ska utreda under det här samtalet. Men jag ser ju inget motsatsförhållande mellan att bedriva en bra verksamhet och att göra en vinst. Jag ser väl på det hela som så att i en marknadsekonomi som vi lever i så är det bra med konkurrens. Konkurrens gör att alla utvecklar sig, blir lite bättre hela tiden. Och har man då en möjlighet också att få någonting över på sista raden så kommer man ju att använda sin kreativitet för att bli bättre och hushålla med pengarna. För vad det handlar om i slutändan är ju att vi ska få så mycket vård och omsorg som möjligt för våra skattepengar. Det tycker jag är liksom det främsta, det vi tillsammans har att jobba för. Får jag bryta in där, Stefan? Vad har du själv för analys av varför den här frågan är så stor? Ja, för det första så tror jag att det finns något principiellt för många människor. Man tycker att skattemedel som vi betalar in som ska gå till välfärden tycker vi inte ska bli till vinster för privata företag. Det tror jag är en ryggmärgsreflex som väldigt många människor känner. Och sen är det ju också så tror jag att det är klart också att vi har ju också en situation där en allt större del av välfärden, oavsett om man pratar om skola eller äldreomsorg, också utförs av privata bolag. Det är ju en andel som har ökat och det tror jag också har spelat roll för den här diskussionen. Sen är det ju säkert också så att de uppmärksammade skandaler eller hur man nu vill etikettera det som har funnits under de senaste åren kring Carema är väl det mest kända exemplet också har bidragit till den här diskussionen. Varsågod. Jag håller med om att jag tror att de här
incidenterna som har rapporterats i media. Det har funnits exempel också på företag, även ganska små företag, som har agerat oärligt. Fuskföretag har vi pratat om. Att det är klart att det gör att det uppstår massa frågetecken och man undrar hur jobbar egentligen de här företagen. Men jag tror också att det är mycket okunskap faktiskt. Jag tycker att media faktiskt har en stor del i att debatten har, utifrån mitt sätt att se, får kantra lite grann. Jag tycker inte alltid att man är objektiv i sitt sätt att rapportera. Jag har stor respekt för att det ställs massa frågor, att man undrar hur vi privata företag jobbar. Och jag tycker att vi ska vara helt transparenta och kunna redovisa precis hur vi jobbar. Det vill vi på Humana göra. För att, som jag sa tidigare, det finns faktiskt inget motsatsförhållande mellan det vi gör och att vi tjänar pengar. Det är egentligen är så enkelt som att man har inget existensberättigande som privat företag om man inte levererar något som kunderna tycker är bra. Och där kan man ju ta personlig assistans som exempel. Vi råkar vara då den största privata assistansleverantören i den svenska marknaden. Och det har vi blivit utifrån att vi har en kundvalsreform. Du vet, LSS-lagstiftningen kom till då från 1 januari 1994. Och det här var ju långt, långt före LOVen. Så assistansen var egentligen den första verksamheten som kom att praktisera LOV. Och sen har människor successivt valt till större och större del privata företags och leverantörer. Och det säger väl någonting om kvaliteten på tjänsten. Samtidigt vet vi att det är väldigt enkelt att byta. Och jag tycker det ska vara enkelt att byta. Så att om man inte är nöjd i sin leverantör ska man lätt kunna gå till någon annan. Gå till sin kommun eller gå till ett kooperativ, eller man kan till och med starta egen verksamhet. Men det är en marknad där leverantörens sätt att bedriva verksamhet mot kunden ger väldigt snabba utslag. Och då tycker jag att det faktum att mer än 50% har valt privata företag talar sitt tydliga språk att vi gör något som är bra. Personlig assistansområdet är ju ett område som är lite speciellt. Det är ju ett av, i alla fall utifrån vårt synsätt, det är ett av de områden där vi inte har tagit fram förslag på vinstbegränsningar som vi har gjort kring hemtjänsten till exempel, eller äldreomsorgen i största allmänhet. Det jag funderar på är, kan man verkligen beskriva de här områdena, de här oerhört viktiga exemplen på samhällsservice som marknader som vilka andra? Bör de fungera annorlunda? Är det möjligt att de ska fungera exakt likadant som andra marknader? Nej, men Stefan, jag håller med dig. Jag tycker inte att man kan se på vård och omsorg som vilken marknad som helst. Jag tycker att vi som verkar inom vård och omsorg som privata aktörer, vi har ett extra stort ansvar, för att vi är 100% skattefinansierade. Vi måste fundera väldigt noga på hur vi bedriver vår verksamhet. Vi måste ta väl vara på de här skattepengarna som vi har fått ett förtroende att ta hand om. Så vi måste se till för det första att vi levererar god kvalitet på alla de tjänster som vi tillhandahåller. Men sen måste vi också som företag agera med hög etik och se till att vi är prickfria. Och till det hör ju också att vi ska sköta våra skatteåtaganden. Det är ju en annan fråga som har varit uppe till diskussion. Den här skatteplaneringen som förekom för ett antal år sedan. Och personligen så kanske jag har stor förståelse för att den diskussionen uppstod. För jag tycker det är självklart att är man finansierad med skattemedel, då ska man ju själv vara med och bidra naturligtvis till att betala sin skatt fullt ut. Och då kan jag bara konstatera att Humana betalade i fjol dubbelt så mycket bolagsskatt som de fem största omsorgsföretagen tillsammans. Så vi försöker vara en god samhällsmedborgare där. Så att nej, det är inte som vilken marknad som helst.
Jag måste bara kolla en sak där, Stefan. Du sa att just personlig assistans är undantaget då när Vänsterpartiet vill begränsa vinster på olika sätt. Varför är just den branschen undantaget? Ja, alltså vi ser ju givetvis att det är ett stort problem i de fall där man plockar ut stora vinster ur företag som sysslar med personlig assistans. Men det är undantaget så tillvida att vi inte har ännu har tagit fram någon modell för hur man ska hantera vinstintresset där. Och ett av de skälen till att det är så, det är ju att de omfattas av en annan lagstiftning i grunden. Och vi tycker det är viktigt när assistenten ju ska vara en person som man har i sin närhet under väldigt stor del av sitt liv. Så ska man också kunna ha den möjligheten att välja. Så det är just att valfriheten är så viktig inom personlig assistans som gör att där kan man tillåta... Vi menar att det är en verksamhet som skiljer sig från andra. Sen ser vi också såklart att det är ett stort problem även där om företag plockar ut stora vinster och man kan se att det går ut över kvaliteten. Men ni kommer inte att göra någonting, i alla fall inte nu, om ni... Nej, där är vi inte ännu. De områden som vi har tittat på är ju till exempel vård, skola och omsorg i allmänhet. Sen har vi tittat på HVB-hem också. Där har vi ju skarpa förslag om hur man ska få bort vinstintresset ur de här verksamheterna. Det är intressant att du säger det. Och eftersom vi började med personlig assistans, det var liksom ursprunget till Humana, så är det område som vi har jobbat allra mest med och som jag tycker vi kan allra bäst. Vi tycker heller inte att det får vara för stora vinster. Vårdföretagarnas medlemmar har en genomsnittlig rörelsemarginal på 4,5%. Alltså 4,5% av de intäkter som medlemmarna får in i sina företag går till vinst på sista raden. Och det är ju ändå inte jättemycket. Samtidigt ska man veta då, det lärde jag mig senast i förmiddags på ett seminarium jag satt på, att kommunerna, Sveriges kommuner, gör i genomsnitt 10% förlust på den personliga assistansen. Så att alltså det är 15% skillnad då i hur mycket pengar som går åt i våra respektive verksamheter för att leverera i princip samma tjänst. Och eftersom en så stor andel av de människor som är assistansberättigade har valt privata leverantörer, så är det ett tydligt tecken på att man anser att vi privata företag levererar lite bättre kvalitet. Och jag menar, om ni ser det här också och tycker att valfriheten är någonting som man verkligen måste lyssna på och respektera, då är vi ju helt överens. Det tycker jag är väldigt positivt. Vi menar ju att, som jag var inne på tidigare, att personlig assistans är ett område som fungerar lite annorlunda jämfört med de andra. Sen vill jag också säga, det är ju självklart så att vi ser ju brister också i den offentliga välfärden. Det finns ju stora problem som vi ser kring inflytande både för brukare och anställda. Det finns ett problem med för lite resurser. Det finns ett problem där man har importerat så att säga styrningsmodeller från det privata näringslivet som jag tror passar dåligt i den offentliga välfärden. Så visst finns det problem där. Och bara en liten instick där, att slöseri med skattepengar, det är ju alltid dåligt. Eller hur? Oavsett om det är privata aktörer som slösar med skattepengar eller om det är offentliga aktörer som slösar med skattepengar. Eller hur? Det spelar ingen roll vem det är som sitter vid spakarna då. Det är lika illa. Slöseri är ju i regel dåligt. Där är vi säkerligen överens. Ja, det är bra. Vi är nog inte överens om vad slöseri är alla gånger. För jag menar ju att vinstintresset i välfärden står för jag representerar väl det skarpaste uttrycket för slöseri med skattemedel skulle jag säga. Men jag tänkte byta lite spår och fråga om en sak som är en utmaning som är gemensam både för den offentliga välfärden och den som drivs i privat sektor. Vi vet ju att det kommer i framtiden finnas stora rekryteringsbehov i välfärden rakt igenom. Det kommer vara stora pensionsavgångar. Och samtidigt vet vi att många välfärdsyrken tyvärr som det verkar inte är kanske så attraktiva som man skulle önska att de var för unga. Vad behöver man göra för att täcka upp för det behovet? Ja, för det är en central utmaning. Ja, absolut. Nej, men det tycker jag är jättebra att du tar upp det. För det är något som vi funderar otroligt mycket över också. Och alltså här tror jag att
Till att börja med måste vi alla parter se till och verka för att det blir en mer positiv diskussion om vård- och omsorgssektorn i media. För att jag tror att allt det här negativa som har producerats beträffande vår bransch, det trycker bort unga människor från den här sektorn när de går ut i arbetslivet. Om du tar äldreomsorgen till exempel, allt det negativa som har skrivits. Jag menar, hur kul kan det kännas? Man sitter på en middag en lördag och berättar vad man gör, att man jobbar på ett äldreboende. Eller hur? Alltså, vi måste se till att det blir en mer positiv image kring den här sektorn. Och det tror jag vi kan åstadkomma, inte lätt, men jag tror att vi kan göra det om vi lägger manken till. Därför att det här är ju någonting fantastiskt. Alltså det är väl bland det mest meningsfulla du kan göra. Att hjälpa människor som är i behov av stöd och hjälp på olika sätt att då ha ett bättre liv. Humanas devis är ju att alla har rätt till ett bättre liv. Så vi jobbar ju med det inom alla våra olika verksamhetsområden. Och jag kan känna så här att lyckas man skapa en bra företagskultur eller en bra kultur, oavsett om det är ett företag eller om det är en offentlig organisation, och se till att föra ut det i marknaden, då lyssnar folk, då tar de det till sig, då kommer de och söker jobb. Vi har faktiskt inga problem att få tag på nya medarbetare. Vi har massor med spontanansökningar som kommer kontinuerligt. Det beror på att man har uppfattat oss som en positiv kraft i den här marknaden. Och man kanske har någon man känner som jobbar hos oss, som tycker att det är bra att jobba hos oss. Och då kommer man och söker jobb hos oss. Och vi ska bara jobba vidare på det och se till att det blir så för hela sektorn. Vilken roll tror du arbetsvillkoren spelar? Nej, men det är också viktigt. Jag är den första att hålla med dig om att vi borde ha möjlighet att erbjuda bättre anställningsvillkor. Jag skulle önska att vi hade lite mer pengar att röra oss med. Ett sätt att ändå göra vad som går att göra är ju att vi är duktiga på att hushålla med pengar. Att vi är effektiva i vårt sätt att jobba. Att vi har en slimmad administration. Att vi inte sitter med övertunga organisationer, massor med stavsfolk och annat som bara kostar pengar. Utan att så mycket som möjligt av de pengar som vi disponerar går till de som jobbar i frontlinjen i omsorgen. Faktum är, om vi går tillbaka till assistans igen, eftersom den nu har blivit så genomlyst, så är ju genomsnittslönerna bland privata företag, i alla fall de som är medlemmar i vårdföretagarna, högre än på kommunerna. Så att vi gör ju vad vi kan för att vi ska få upp löneläget här, inom ramen för de ersättningar vi får. Va? Sen är det klart att brukar säga, man kan inte lugga en flintskallig. Om vi inte får tillräckligt med ersättning för det jobb vi gör, då kan vi ju inte erbjuda bättre anställningsvillkor. Så jag brukar faktiskt säga när jag träffar representanter för kommunal att vi borde slå armkrok och se till att gemensamt jobba för att det ska bli bättre anställningsvillkor. Istället för att vi ska strida om hur vi ska fördela den lilla kaka vi har. Så kan vi samarbeta här, så är det jättebra. Samtidigt, apropå kommunal, just så läste jag en rapport som kommunal släppte, det väl en månad sedan, ganska exakt tror jag, Så mycket bättre frågetecken efter den, som jämförde arbetsvillkoren i privat vinstdrivande äldreomsorg med den kommunala äldreomsorgen. Och där var det i regel som man tittar på rätten till heltid till exempel, man tittade på tidsbegränsade anställningar, lönenivåer också. Och där var det på alla de områden så att den privata vinstdrivande äldreomsorgen låg sämre till än den kommunala. Så kan man tänka sig att vinstintresset kan vara en faktor som spelar roll för möjligheten att se till att de anställer bra villkor? Det håller inte jag med om. Jag har också läst olika undersökningar. Det mest intressanta projektet som pågår nu inom äldreomsorgen tycker jag är det här Östersundsprojektet, om vi får kalla det för det. Det är Östersunds kommun, de har låtit bygga två stycken äldreboenden, identiskt likadana. Det ena har man givit till den egna utförarenheten. Det andra la man ut på upphandling. Och det blev ett privat företag som vi inte behöver namnge här, som vann den upphandlingen. De vann den upphandlingen då till en kostnad, eller ett pris som de erbjuder, som är 10% mindre på
på årsbasis än vad den kommunala utförenheten får. Nu har det gått ett år och nu har man gjort en uppföljning av hur det har gått. Och då kan man konstatera att när man frågar anhöriga, man frågar brukare hur de upplever verksamheten, så är man ungefär lika nöjd där. När man pratar med de anställda så är det som du säger att det verkar som man skulle vara lite mer nöjd på det kommunala boendet. Men sjuktalen är mycket högre på det kommunala boendet än på det privata boendet. För mig är ett väldigt nära samband hur kul man tycker det är på jobbet och hur frisk man är. Och har man låga sjuktal, då brukar det vara ett tecken på att folk ändå har det ganska bra på jobbet. Så det är någonting som inte riktigt stämmer. Men då ska du tänka, när du läser de här utvärderingarna, att det privata alternativet har fått 10% mindre betalt. Ändå levererar man en äldreomsorg som både brukarna och deras anhöriga tycker är helt jämförbar med vad den kommunala enheten levererar. Då har vi 10% kvar som vi kan skapa mer äldreomsorg för. Och då har vi inte ens räknat in vinsten som du vill ta tillbaka. Och då frågar jag mig, om man kan spara 10% och ändå leverera samma kvalitet, är det inte okej om man behåller några procent själv då i överskott? Jag tror inte att det är där utmaningen står egentligen, utan för mig är det en viktig princip att vi inte har vinstintresse i de här områdena. Men om man de här får samma samhällsområdena. Pengar? Och det är av den anledningen att jag tror att de är områden som lämpar sig väldigt dåligt för att fungera som marknader i grund och botten. Och om man får samma... Jag känner inte till Östersunds exempel. Men läs det. Det är jättespännande. Det låter verkligen spännande och intressant. Och jag tycker det är bra gjort att Östersunds jämföra. Kommun att de har kört det här projektet. Ja, men det är intressant och jag ska ta del av det. Men oavsett vilket så är det ju självklart så att det också, som jag var inne på tidigare, i den kommunala välfärden finns stora utmaningar med att öka de anställdas inflytande, och det tror jag är en viktig faktor bakom att få ner sjuktalen också, tillsammans med andra förändringar som förbättrar arbetsmiljö och arbetsvillkor. Det är såklart så att även om i den rapporten jag lyfte som exempel kring den vinstdrivande privata äldreomsorgen, att det var så att den kommunala hade bättre arbetsvillkor där, så är det ju inte så att arbetsvillkoren var tillräckligt bra säkerligen i kommunal äldreomsorg heller. Men det, Stefan, det du måste förklara för mig som jag inte riktigt förstår, det är att om vi har en kommunal verksamhet här och så har vi en privat verksamhet där och så driver de då jämförbara verksamheter. Vi kan gå tillbaka till Östersunds exemplet. Och så trots att det privata alternativet får mindre betalt för vad man gör, så åstadkommer man samma resultat. Vad är då problemet om man gör vinst? Ja, problemet är att de pengarna skulle kunna behövas i välfärden. Man har ju redan sparat 10%. Jo, nu pratar du utifrån Östersunds exempel. Om vi nu säger att man gav allting till kommunen då. Då skulle det behövas mer skattepengar för att åstadkomma samma sak. Mm. Jag har ju sett exempel på inom äldreomsorgen, privat äldreomsorg, där man har en avkastning på eget kapital på 38%. Det går ju inte att inbilla mig att de pengarna inte skulle kunna användas i välfärden. Hur definierar du avkastning på eget kapital då? Jag är inte expert på att tolka redovisningar. Men... För att sådana här verksamheter binder ju väldigt lite kapital. Så just det avkastningsmåttet, bara utifrån ja, ren finansiell teori. Det avkastningsmåttet passar inte så bra för den typen av verksamhet. Jag tror man ska titta på vinstmarginal. Det finns inget företag som har 38% vinstmarginal. Nej, men om du tittar på vinstnivåer så har jag sett siffror på från SCB väl på 9 miljarder i den här sektorn. Jo, och det är klart att de pengarna skulle kunna användas. I förhållande till vilken omsättning då? Ja, de siffrorna har jag inte i huvudet. Men det är klart att 9 miljarder ytterligare till välfärden skulle kunna vara pengar som gör skillnad i välfärden. Det är min poäng. Och när vi har en välfärd med stora utmaningar, oavsett om man tittar på äldreomsorg, sjukvård eller skola, så är det min bestämda övertygelse att mer resurser till välfärden är viktigt. Då tycker jag inte att vi ska lägga mer resurser på vinster till privata bolag som finns i välfärden. Men är det inte så, Stefan, att det viktigaste är att vi får så mycket vård
och omsorg som möjligt för våra skattepengar. Är inte det någonting vi skulle kunna bli överens om i samtalet där? Den utgångspunkten kan vi vara överens om, men jag tror att vi är helt oense om hur vi ser till att lyckas få det. Och där tror, för jag tror att vinstintresset är ett hinder för det. Du är jättevälkommen att komma och hälsa på oss och besöka något av våra äldreboenden. Det gör jag jättegärna. För att och liksom få en bättre känsla för hur vi jobbar. Sen kan du veta att inom just äldreboenden är vi en medelstor aktör. Vi är väldigt mycket mindre än de största. Och vi har valt att i det här skedet när vi bygger upp oss lägga så mycket vi kan på att skapa bra kvalitet. Så vi har faktiskt inga överskott alls i vår äldreomsorg. Det låter ju som att ni kommer att ses igen och kommer att fortsätta det här samtalet. Det blir ju jättespännande. Ja, jag tror vi ser fram emot det båda två också. Jag tycker absolut. Hörrni, jag tänkte till sist att ni skulle båda få svara på en fråga här. Om man skulle peka ut vad som är allra viktigast för att vi ska kunna lösa klara de utmaningar som svensk vård och omsorg står inför idag. Vad är det då? Vad är det allra viktigaste? Ska vi börja med dig, Per? Jag tycker att det allra viktigaste är att vi får så mycket vård och omsorg som möjligt för våra skattepengar. Att vi hushållar med våra skattepengar på ett bra sätt. Oavsett vem det är som är utförare så ska vi se till att man jobbar med hög kvalitet, man jobbar effektivt och målinriktat. Och då tror jag att då är det bra med konkurrens. Därför att all erfarenhet visar att är det flera aktörer inne i en marknad, även om det här nu inte är vilken marknad som helst, men det gäller även här, då kommer de att anstränga sig lite mer för att vara den aktör som kunderna gillar bäst. Och jag var igår och lyssnade på Capio när de beskrev Sankt Görans sjukhus som är Capio fantastiskt väl. Capio är ett annat stort vårdföretag. Ja, och där de både har fått ner kostnaden mycket lägre än vad något landstingsdrivet sjukhus, i alla fall i Storstockholm, klarar av. Och har den högsta kvaliteten av alla. Konkurrens, det är nummer ett. Stefan, vad är viktigast? Det finns mycket som är angeläget och viktigt vill jag säga först, men vi har ju en välfärdssektor idag som vi bygger på kvinnor som många gånger arbetar med villkor som är slitsamma, tunga, där man får springa snabbare för varje år som går, där man har otrygga anställningar, ingen rätt till heltid och dessutom många gånger löner som är för låga. Och att göra någonting åt arbetsvillkoren, att genomföra vad vi kallar ett feministiskt systemskifte i välfärden där man ser till att man inför rätt till heltid, begränsar möjligheten för arbetsgivare att använda otrygga anställningar, långsiktigt arbetar för att höja lönerna. Ja, det tror jag är en central utmaning för att också kunna hantera det rekryteringsbehov som finns i välfärden i framtiden. Tack Stefan och tack Per för att ni kom till Förhören Direktör. Tack, tack. Tack, tack. Tack så mycket. Tack, tack.